Hej! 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 Vem har vi här? Filip Johansson, han är här. Filip, berätta för oss, vad har du för idoler och förebilder? Mina idoler är alla popstjärnorna, alla popdivorna, såsom Ariana Grande, bra. Rihanna, Beyoncé, alla möjliga verkligen. Mm. Älskar dem. Här har du en kille som jobbar med Ariana Grande, det är säkert. Nej. Ja. Tröstpris för att det inte blir Rihanna och Beyoncé kanske, jag vet inte. Nej, så kan du säga. Nej, jag älskar Ariana Grande. Alla. Det är bara att jag liksom, du vet, de man inte kan få, det är de man håller på och gråter över. Jag vill jobba med Beyoncé och Rihanna någon gång, men det blir aldrig av. Vad ska du sjunga för låt då? Jag ska ju sjunga Ariana Grande, Interview. Interview? Oh. Alltså, fråga då honom, vet han vem som har skrivit den då? Vet du vem som har skrivit den? Max Martin. Och jag! Och du! Fan vad jag har full pott på och dig. Och det blev jättenervös. Ja. Det var ja, snygg att du har skrivit den. Ja. Nu ska du bli nervös. Hoppas du är jättenervös nu. Mm. Nej. Nej, på riktigt. Hoppas du har ett perfekt pirr i kroppen. I'm so into you, I can barely breathe. And all I wanna do is to fall and leap. But close ain't close enough till we cross the line. So name my game to play and I'll roll the dice. Hey, oh baby, look what you started. The temperature's rising and here is this gonna happen. Been waiting and waiting for you to make a move. Before I make a move. So baby, come light me up. And baby, I let you on it. A little bit dangerous. Well, baby, that's how I want it. A little less conversation and a little more touch of my body. Cause I'm so into you, into you, into you. Tell me what you came here for. Du, vet du vad, Filip? Mm? Vad kul att du tycker om den här låten. Mm. Den är inte så bra för det här sammanhanget. Det är svårt att lyfta den här låten. Det är lite så här, Ilja som var killen som programmerade och mycket producerade låten. Mm. Det låg väldigt mycket det också i den här låten. Det finns ju inte mer här, det är bara du. Mm. Men du hade en fin röst. Det var väldigt, du föll av rälsen ganska hårt några gånger. Mm. Men när du var på var det väldigt fint. Mm. Ja, tycker jag. Men det var lite ostadigt. Det var det. Men Kirstvis var en fin röst. Mellanåt. Jag föreslår att vi röstar. Mm. För mig blir det ett nej. Mm. Fast jag tycker rösten är fin så det höll ju inte hela vägen ändå. Tyvärr alltså, nej. Mm. Nej från mig? Mm. Nej från mig. Mm. Mm. Okay. Tack. Tack. Hejdå. Tack. Jag glömde säga att jag tyckte han rörde sig charmigt.